Välkommen till Hästnets sommarspecial som presenterar Svensk Travskola, K9 och Höks. Och du glömmer väl inte att tänka på säkerheten i sommar? Hej allihopa och hjärtligt välkomna till denna sommarspecial. Vad händer idag, Stephanie? Vad händer idag? Vad händer inte idag? Vad händer inte idag? Nej, idag så ska jag och Anne och Louise träna på att hoppa en fyrkombination. Fyra räcken på rad. Det händer väl inte på tävling? Nej. Men det är bra att träna ändå. Tränar man på fyra så blir det ju lätt med tre sen. Nej, men... för att just hitta avspändheten i kombinationer, vi börjar lite lågt in på första, så kan man höja successivt hela vägen ut. Samtidigt som eftersom hinnorna blir högre blir språngkurvan lite längre. Och då längre jag också avståndet lite mellan varje hinder. För att det ska bli enkelt och skönt och avspänt för hästarna. Ryttarna kan då träna på sin egna position lite mer eftersom övningen tar hand om hästarna. Så ja, det är väl lite vad jag har tänkt göra idag. Ja, vad är din plan? Låter helt fantastiskt. Mm. Ja, min plan är lite, nu skiljer de sig lite åt där, för mina ska få hoppa lite på sniskan. Ja, ja, ja. Det har väl du gjort någon gång? Någon omhoppling har vi nog sett på tv att du har tagit det lite snävt. Och det är ju någonting som vi gör i fälttävlar många gånger när vi kommer ut i terrängen. Då är det många gånger att hindren är lite vinklade och det kan även vara kombinationer med lite vinklat. Och vi ska titta det lite känns närmare. Svårt tycker jag. Ja, vi får se hur de klarar sig an detta, tjejerna. Hjälmen på, västen på, hej och hå, nu kör vi. Hur mår ni? Ja. Ni mår bra? Härligt, härligt. Vad säger ni, har ni hoppat hinder på snedden någon gång? Ja, omhoppningen kan vi sänka. Ja, är det kul? Ja, men vad bra. Jag är ju fälttävlansryttare. Och ute i terrängen så får vi hoppa mycket hinder på snedd. Och det är det vi även ska göra idag, för det kan ju vara bra för en banhoppningsryttare. Kommer man i omhoppning, om man hela tiden tar ut svängarna och rider rakt på hinderna, då vinner man i slutändan inga rosetter. Så därför så ska vi prova på det lite här. Så ska ni få se lite hur vi tränar som fälttävlansryttare, bland annat när vi använder oss av banhoppningshinder. Vi kommer börja väldigt lätt här. Ni ser, jag har ju ställt de här två små träden här. Det går ju knappt, ja det går om man kanske vill, men tekniskt sett så blir det svårt att rida rätt på hindret nu, va? Så det, nu står de ganska snällt där, men jag kommer flytta dem närmare och närmare och då kommer ni vara tvungna att ta mer och mer snällt på hindren. Men vi börjar lite schysst, bara kom en gång här från, vi kan ta där nerifrån, och så bara kom lite lätt snett på detta hindret i galopp. Och nu kan ni trava igång dem lite först nu när man skrittat en liten stund. Bara ta något varv här först innan ni, så ni känner er redo. Kom först när ni känner er redo. Och så Vilja, du först. Att hoppa så här på snedden, det är ju någonting som man även liksom hamnar i banhoppning också. Så det är absolut inte dumt att träna. Snyggt, bra där. Juhu! Hoppning finns det verkligen i de här ponnyerna. Okej, får ni vänta lite så kommer jag ställa dem lite närmare nu. Kan ni komma det hållet? Prova från andra. Och det är ju så vi gör här, va? Vi kör först ena hållet, sen provar vi andra hållet. Så att vi vet att vi har bra på båda sidor. Snyggt, bra.
Är det okej om jag gör det ytterligare lite svårare? Ja. Det är okej, bra. Så, då ska ni alltså innanför här nu. Så nu gäller det att hålla tungan rätt i mun. Bra, snyggt. Jättebra. Nu gör de här tjejerna det helt galant, va? Ser så snyggt ut. Om man skulle säga nu att man börjar få problem, då är det viktigt att man börjar backa tillbaka, kanske ta bort de här. Sen alltid jättebra, om de börjar springa lite på sidan eller någonting, använd en bom lite som infångare. Så att man får en schysst väg för hästarna. Så att får man problem, se alltid till att backa, gå tillbaka och bygga upp och bygga om igen. Så att man hela tiden bygger förtroende hästarna i sånt här. Bra! Ja, nu har vi byggt om den här lilla historien. Vi har lagt till ett hinder till bakom. Så det här blir alltså en kombination på snedden. Någonting som är vanligt i fälttävlan. Existerar inte i banhoppning. Men kan ändå vara en bra sätt att introducera lite roligare. Och så har jag även blockerat lite av hindret med växterna där. Så nu ska tjejerna få prova här. De kommer först på den ena och sen går de runt och så tar de båda. Vilja, när du är redo. Ja. Så nu så fokuserar du på inramningen. Hitta din linje, din väg. Snyggt, bra. Så då kan du komma direkt igen sen på nästa. Precis. Hitta din väg. Var beredd nu. Räta upp dig emellan. Snyggt. Bra där. Hitta din väg. Håll din linje. Bra. Väldigt imponerande. Precis. Håller du din väg, din linje? Snyggt! Jäklar alltså. Det var tåga i de här tjejerna. Bra! Då kan vi samlas här. Ja. Brukar ni hoppa kombination på snedden? Nej. Nej? Var det kul? Ja. Ja. Som sagt, det är ett litet sätt och då får man även lite in eller banhoppningsträningen där för omhoppningarna. Det är lite roligt, det är lite så också. Så att, jag tycker att ni gjorde det exemplariskt. Det här är inte så lätt som ni fick det att se ut. Så att, suveränt jobbat. Nästa övning. En liten fyrkombination med räcken. Där tanken är att vi kommer lite lugnt in över första och så blir det successivt lite högre och högre. Avståndet blir också lite längre och längre. Det kommer kännas naturligt eftersom hinnorna blir högre så blir språngkurvan också lite längre. Så det är inte det att ni ska rida fortare och fortare utan ni ska bara hålla en jämn rytm så blir det normalt hela vägen. Ni kan komma både från vänster och från höger in. Ni kan komma varannan gång. Så är det 6 meter, 6,5 och 7 ut till sista. Fina marklinjer på varje hinder så att hästarna får hjälp att komma av i tid och kan hoppa upp genom bogen och runda fina avspända språng. Så ni fokuserar bara på att hålla en rak linje. Ni kan tänka på er egen position och låt hinderna ta hand om hästarna. Hästarna får själva jobba med den övningen. Okej, varsågoda.
Wow, bra ridit efter också, Hanne. Kan du pausa lite så länge? Bra, kom nu en gång till direkt, Louise. Eftersom han tittar till lite där så kan han bara slappna av en gång till på denna höjden. Ja, super. Väldigt bra övning för Louise häst som är lite försiktig och spooky här. Här kan den verkligen slappna av och göra samma sak varje gång hela tiden. Samtidigt som den bygger självförtroende nu när vi höjer upp pinnarna lite. Väldigt bra. Ja, jättebra övning för honom här. Här får han verkligen bara slappna av samtidigt som man då kan höja upp. Och det blir, han blir avspänd fast när man fortsätter höja i denna övningen. Ja, precis. Jättebra. Okej. Ja, jättefint. Bra jobbat. Jättebra. Väldigt avspänd och fin, men ändå väldigt noggrann och läser av och ser var han har bommarna. Vad sa du nu? Att han ser väldigt avspänd och fin ut samtidigt som man ser att han är väldigt koncentrerad och noggrann och läser av varje hinder. Ja. Ja, vi kör det en gång till. Känns det bra? Ja. Han här är väldigt gott av sån här lite sån styrke nu, för han är ju lite svag, alltså han får lite mer tryck. Precis. Okej, vars en gång till. Från ni kan välja det som känns bäst. Ja. Skritta lite, tar vi en gång till sen. Tyckte jag du red bra, därför han själv jobbar lite mer nästa gång. Ja. Börjar bli lite trött nu kanske också. Ja. Jättebra. Ja. Bra, du kom ju lite snabbt in, men du hjälpte honom bra med rösten, satt lugnt och fint med sitsen och han backade av jättebra och löste det på ett väldigt fint sätt. Det räcker där. Och still. Bra. Rättade han sig jättefint. Det ser man när hästarna är försiktiga och noggranna och gör dem ett litet misstag och rättar sig jättefint efter. Då blir man väldigt nöjd som ryttare. Bra Anne, bra ridit och han rättade sig jättefint. Ja, tack. Bra. Ja, Stefanie, hur gick det med språngkurvorna? Du får kalla mig Steffi, det vet du. Okej, jag kallar dig Steffi. Jo, men det gick bra tycker jag. Jag tyckte tjejerna red jättefint, hästarna hoppar jättebra, så det är inte så mycket att tillägga. Det är väldigt enkelt att vara tränare en dag som denna när allt bara flyter på. Väldigt nöjd. Sådana dagar vi gillar. Mm. Hur gick det för dig då? Jo, men det var nog inte första gången de hade hoppat på snedden. Det kan jag. De hade tränat det innan och jag är väldigt nöjd. Och jag tycker jag fick liksom visa upp det som jag vill att ni tittare ska få se. Att
lite hur man kan göra, lite man kan tänka. Jag fick, de här tjejerna gick det väldigt lätt för. Försökte visa lite där med bommen hur man kan hjälpa till att rama in och så. Och sen även de fick hoppa en kombination lite på snedden. Och det kommer de ju aldrig stöta på i banhoppning, men det kan vara lite roligt. Jo, om man rider omhoppning, man kanske väljer att ta den lite på sniskan för att tjäna tid. Det kommer man ju göra. Mm. Jag tänkte med kombinationer som är på snedden. Det kan inte. Man ju välja då. De har inte stött på en i alla fall. Nej, då är vi överens om det. Nej, men vi har jobbat på bra. Mm, jag är nöjd. Ja, då tackar vi väl för denna veckan. Tack så mycket. Glöm inte att titta nästa gång. Då ses vi igen. Hej då. Ja, jag har faktiskt sett dig på TV hoppa väldigt på snedden.